Hej, Mikael Julin heter jag och är energiexpert på Fortum. Jag tänkte nu visa hur man hanterar en fjärrvärmecentral som finns i många flerfamiljshus. Modellerna varierar såklart, men principen är densamma. Jag ska visa hur reglercentral, expansionskärl och cirkulationspump fungerar. Jag tänkte också visa hur man läser av termometrar i anläggningen. Reglercentralen är värmesystemets hjärna. Den ser till att det blir rätt temperatur inomhus och på tappvarmvatten. Just den här modellen justerar du här. Det finns många olika varianter, så titta i manualen när du justerar just din modell. Och självklart kan vi hjälpa dig att göra dessa justeringar. Ett expansionskärl har två funktioner. Dels att se till att värmen orkar hela vägen upp till översta våningen, men också att ta upp volymförändringar i systemet. Om trycket blir för lågt måste man fylla på med mer vatten. Om du har ett öppet expansionskärl som det här så håller pumpen trycket automatiskt. Det du måste tänka på är att det finns vatten i kärlet och det fyller du på genom att göra så här. Om du har ett slutet expansionskärl och behöver fylla på vatten, ja, då ska du leta efter den här märkningen. Cirkulationspumpens jobb är att snurra runt vattnet i elementen. Om pumpen snurrar för långsamt riskerar man att värmen inte fördelas i hela huset. Om den däremot snurrar för fort blir systemet ineffektivt. Hur fort pumpen ska snurra skiljer sig från hus till hus. Man får helt enkelt testa sig fram genom att justera, vilket man gör så här. Så här ökar du trycket. Och så här minskar du trycket. Så här enkelt är det alltså att justera cirkulationspumpen. Genom att läsa av termometrarna i anläggningen kan man få en indikation om hur värmesystemet mår. Radiatorsystemet hittar du genom att följa märkningen på rören. Just det här vattnet går ut till elementen och det här vattnet kommer tillbaka från elementen. Temperaturen läser du av genom att titta på termometrarna. Tänk på att du vill ha så stor skillnad som möjligt mellan tillloppsledning och returledning för att systemet ska fungera effektivt. Om skillnaden är för liten kan det bero på att cirkulationspumpen snurrar för fort. Tappvarmvattentemperaturen läser man av här och den bör ligga runt 55 grader. Om temperaturen avviker kraftigt bör man titta närmare på det. Anledningen är att om vattnet är för varmt kan man skolla sig och är det för kallt löper man risk för legionella i vattnet. VVC-temperaturen läser man av här och den bör vara minst 50 grader för att inte riskera legionella bakterier i vattnet. Om temperaturen avviker kraftigt bör man utreda varför. Kanske är det så att ett filter har blivit igensatt eller att cirkulationspumpen är trasig.